Diagnos 4 eller diagnos 5 beror på vilken matte du läser. Uppgift nummer 1. Fatime har två trädgårdsland. Det ena landet är rektangulärt med längden 5 meter och bredden 1,6 meter. Det andra är kvadratisk med sidan 3,0 meter. Vilket av de två landet har störst omkrets och area? Ska vi börja med A först. Omkrets. Rektangel. Jag ska skriva så här istället. Omkretsen och det är rektangeln. Så har vi två stycken. Multiplicera med det rektangeln så. Och det här är 5,0. Och 1,6. Och då pratar vi om meter. Så 2 gånger 5,0. Och där har vi 2 multiplicera med 1,6. Meter. Så har vi 10 och därmed 3,2 meter. Då har vi 13,2 meter. Omkretsen av det kvadrat. Kvadraten har 3,0. Så har vi 4 sidor av den. Det blir samma 3,0 meter. Så har vi 12,0 meter. B då, arean, rektangel, så har vi 5,0 multiplicerar 1,6 kvadratmeter. Så har du 33 plus 5, 8,0 kvadratmeter. Den andra, arean av det kvadraten, så har vi 3,0. Upp till 2 kvadratmeter. Så har vi 9,0 kvadratmeter. Som ni ser, det är rektangeln som har störst omkrets, men det är kvadraten som har störst area.